In Eastern Africa and the Horn of Africa, we have a severe crisis right now. We might be looking at a million kids at risk of dying this year. When a little flick. But now we have that course of treatment to keep these children alive. Såg ni vad hon drack? De bara kanske en vecka så mår den här lilla tjejen bättre. För att hon får hjälp. Så snälla, bli världsförälder, du också. 100 kronor i månaden.